lägga alla de här. Shit. Djur som bor i djungeln. Tigrar! Och telefanter har vi! Och vart bor zebran då? Den bor i djungeln! Men hörni, vart tror ni han bor någonstans? Han bor i djungeln! Ankor! Ja, vart finns ankor någonstans? I vattnet i djungeln! Det finns ankor i Sverige också. De är farliga. Är de farliga? Ja, de kan bitas.